Wow! Story! Det var en extrem friendzone. De är min säng där. Ladies and gentlemen, the mother of my child. Titta på mikrofonen faktiskt. Ja, oh, visst. Wait, just to get it out of my way. Så, nu. Vad gör du? Ja, nu tittar jag på riktigt. Hej mina kära små piptest. Idag sitter jag här med min sambo och pappa till mitt barn. Hej, jag heter sambo och jag är pappa till mitt barn. Daniel. Vi ska börja med att säga att jag fick inspiration från... Shurda, som du kallar honom. Anis Don Demina gjorde ett klipp där han faktiskt reagerade på två stycken som skulle kolla igenom varandras telefoner. Och så skulle de se om de ville gå på dejt ut efter vad de såg på telefonen. Det gjorde de, det ville de absolut inte, kan jag säga. Så jag kom på en briljant idé att det här borde jag och Daniel göra. Det vill säga att ni ska se hennes 500 bilder och mina tre. 500? Det var en underdrift, kan jag säga dig. Det är 500 000 och mina tre bilder. Men en kamerarulle säger väldigt mycket om hur man är som person. Så vi får väl se hur bra stämning det är i slutet på den här videon efter du har kollat igenom min. Men du säger ju typ, han säger typ att det kommer inte vara roligt för jag har bara så memes på min telefon. Bara, men de memesen kan säga väldigt mycket om hur du är också. Så att vi kanske inte ska ha... fönstret öppet och höra grannarna åka bobbycar i all hast här ute. Så länge inte den där jävla galningen som ropar på Åsa kommer. Åsa! Åh gud. En gång i veckan. Ja. Så är det någon granne som ropar hej vilt på någon som heter Åsa. Det kan vara mitt i natten också dessutom. Fattar ingenting. Åsa! Mamma, okej. Åsa! Åsa! Vad vill den här personen Åsa? Vem fan är Åsa? Ja. Till saken. Okej, ska vi börja med att jag tittar igenom din och sen får du titta igenom min. Och så, då tänker jag så här, då tittar du inte på mina senaste bilder. För... mina senaste bilder är ju obviously bara... Så om ni också ska göra det så ska ni inte se de senaste bilderna för att... Obviously så har jag ju för det mesta content på min... vår son. På min kamerarulle. Senaste månaderna. Så att vi får ju gå långt tillbaka i tiden för att vi ska hitta något kul. Jag har ju verkligen inte något kul. Men... Det vet inte du. Eller ja, det kanske inte du tycker. Nu är det bara kamerarullen. Ja. Mm. Våra privata kamerarullar. Mm. 72 bilder. Allt som allt. Hur länge har du haft den här telefonen? Men jag tror mycket av det ligger på Google Drive också. Skärmdumpar 113. Det har jag en massa där. Det, vad fan? Varför ligger det inte? Ja, för grejen att jag har ju en mapp där liksom allt är med. Jag tror man kan ställa in, alltså filtrera det så att det är alla. Daniel har en väldigt skum telefon. Jag vet inte ens vad det är för märke på den. Asus. Det är datormärket. Det är verkligen en riktig nördtelefon. Alltså det är så jävla typiskt dig. Det här humorn. Don't talk to me or my son. Or my son's son. Or my son's son's son. Or my son's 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 son. Or my son's son. Det är så jävla typiskt din humor. Vad är det här då? Agneta Svensson. Janne och Agneta. Hur de skrev. Det är mycket tragiskt att de inte hittade henne levande. Hade med 2D. Den skickat ut killen så hade med 2D igen Vilma säkert levt idag. Hemskt för... Nej, alltså det är ett jättehemskt inlägg. Jag skrattar ju åt det för att han har skrivit det som att hon bara det är inte... Yes, det är ett jättehemskt inlägg men att jag skriver reagerar det med... mest på hur de skrev. Ja, varför har de skrivit det sådär? Du hade rätt, det var verkligen bara memes här alltså. Never leave in bed again. Fixa projektor i sovrummet. Ah. Fan vad främst, jag ska bara fixa en fucking hylla. Den sitter på sängen just nu och lutar som en... så kommer svaret där så... You mean it isn't straight? Här har du dock en video. Var? Nej, just det. Det är... Var det Krille? Yes. Om ni undrar så har vi ju faktiskt en... megafon hemma som kommer till användning när Krille är helt enkelt. Varför har du en bild på Lisa Ankerman och hennes... Jag tror det var du. Ja, det var du som skickade. Aha. Annars var det versus vägen. Ja, just det. Såklart har du en bild på en söt fågel. Varför är jag inte förvånad? Du och dina fåglar.
Den var gullig. Ja, det var verkligen, verkligen bara memes. Ja, nej, men det är bara memes. Jag har ingen anledning att ta kort. Den annat här. Än nu då när Ian finns. Och här kommer ju bilderna sen då. Sen kommer på... en väldans massa Ian. Ian och... Just det. Om ni undrar förresten vart Ian är någonstans. Ni måste, för jag vet att jag kommer få den kommentaren. Var är Ian? Nej, men han är hos sin mormor. Som bor i närheten. Så att, ja. Han är inte långt borta. Ja, det var det. No. I told you there wasn't much to find here. Ja, det fanns ändå lite kul. Kolla, senast är 7300. Fem. Ska vi gå långt tillbaka i tiden här? Sure. Nu är vi från början. Okej. Okay. Mm. Nej, men gud, nu blir jag plötsligt nervös. Jag har ingen aning om hur mycket skit jag har där på. Åh, gud. Hon är så fucking super. Hon är så jävla sur på mig där. Åh, gud, är det en face swap? Det är, oh God. Det är pappa. What the fuck? Och som om det inte vore nog så fick jag utslag på läppen som 14-åring. So, story. Du ser vem det är. Ja, och här. Kul. Ja. Yes. I am not a bitch, I am the bitch, and to you I am Miss Bitch. Oh look, you're still a bitch. Everybody gets high sometimes, you know. Ja, men what can you do when you feel alone, liksom? Alltså, jag hade inget liv! Jag fattar inte hur han lyckades fucking facewapa med en speed. Men hur då, Bertie? Men hur då, Bertie? Har du ramlat? Nämen. Hallå där. De där hornen har jag kvar. Det är helt sjukt. Jag trodde du skulle säga att de där hororna är vi eller något sånt här. Precis, ja, vad är det här för då? Ladies and gentlemen, the mother of my child. Ät grus. Okej. Åh gud. The mother of my child. Mm. Det där var med mig i USA. Egentligen då ska du beka, sova över, det ska bli tråkigt. Anna, hon skickade en snap från sin dagbok när hon var typ, jag vet inte, 10 kanske. En yngre Ben. Alltså jag lovar att hade jag haft en tvillingbror så hade han sett ut så här. Så här ser han. Så här har han sett ut. Så hade han varit en så jävla oskön, ännu mer oskön version av mig. Så här. Jag ville make a point att jag ser ut som fan utav mina extensions, vilket jag verkligen gjorde då. Nej. Så. Men du kommer säga så oavsett vad jag säger. Nej. Men jag var inte på fyra jul med mig eller komma på mitt födelsedagskalas. När Joakim Lundell, han hade tatuerat ansiktet, så sa han bara: om ni vill säga att tatueringen är ful så gör det. Ni kommer ändå inte fylla djur med mig eller förkomma på mitt födelsedagskalas. Och så tog jag det filtret så blev det ännu roligare. Alltså, jag har varit inaktiv i mer än en vecka nu. Lite arg över filtret. Ja. Kalle. Mm. Han tog... Kan inte den här bilden vara hela videon? Är det Henry? Yes, han föddes. Lillen. Men han är så liten, så där liten var inte alls Ian. Mm. Ja, kunde ju varit värre. You don't like money, but you're attractive. Oj,
Det finns få saker som är så roligt som det där distortion-ljudet. Jag vet inte, jag tycker det är så fruktansvärt roligt. Bacon pancakes, making bacon pancakes. Kanske kommer jag göra det här. Lilla Ian, lilla söta Ian. Det är han som spelar. Sen flög han ut ur det. Sinka. Han fick ett film på sig. Den bästa är ju den bredvid. Den där jag. Men jag har inte så jävla mycket att dölja min kamerarulle ändå. Nej. Det är väldigt harmless stuff. Wow, vem är jag? Du är en tjej. Är jag Helen Hunt? Who was that? Pappa. Ja, det var det. Ja. Men gud, your father is so young, så att om man bara hör rösten liksom så... En gång så la jag ju ut en video på min Snapchat. Mm. Och folk bara, är det där pappan till ditt barn? Och jag bara, nej, det är min pappa. It's so bad. You should go yourself. Ja, oh, gud. Okej, okay. Min polare har värsta... samlingen, det här är det fan det sjukaste jag har sett. Min polare. Men gud, det var... Friendzonad. Bara ett halvår senare så bara... I'm pregnant with his kid. Det var en extrem friendzone. när man blir tumanetajs så känns det ju så. Gud, det blev till sand. Ja, som var... Hans kamrat! Ja, där kommer dyker du upp. Och jag skrattar som vanligt orimligt mycket åt fucking Snapchat-filter. Alltså, någonstans här är ju ko-videon också. Japp. Det är det. No. Bitch, I'm a cow! Det är den. Återställare. Ja, oh, gud. Det låter verkligen som en ko. Det är helt sjukt för det låter som en ko. You're disgusting. Det fes, lät så. You're disgusting. Det gör du. Han skulle så bära på en getingjävel. Ja. Först så hade han smält till den vid fönstret så den bara... Alltså den flög ut så här och sen bara störtade den ner. Så plockade han upp den och bara för att make sure att den var död så ställde han den så mesta. Du vet en lag! Inte en mer eller det som sitter här. Och det gör jag. Åh herregud. De är min säng där. Min? Vi har ju fortfarande den sängen. Där kommer mitt rödhåriga jag. Mm-hmm. Here we go. Especially that one. Oh. Jävla. Just det. Sopa! Yes, det ja. Vad var det? Jag knockade ett glas i golvet. Med vin? Nej, det var... Jag vet inte vad som var i det. Det spelar ingen roll. Jag knockade ett glas i alla fall. Burn into my darkest night. Som den gamla memen med tjejen som ska bara end up. Ja just det, hon blir så fucking arg och det är så jävla kul. End up. Yeah. It's the glitching bitch. It's the glitching bitch. Åh, oh, gud, ja. Oh. Vad fan? What the fuck? Det där var också från Blue Moon, 100%. So what you do yesterday? I swallowed a golf ball. Are you okay? I can't poop. Han bara, som tyckte det var kul. Det finns väldigt mycket content på min kamera, de andra ord. Så, förvånansvärt harmlöst.
ändå. Faktiskt, väldigt mycket dum skit. Min kamerarulle var lite roligare. Betydligt roligare. Nu har du hårstrå. Om ni vill att vi gör en till sån här video, nu har jag redan kollat igenom hans kamerarulle. Eller bara någon kul Q&A eller ja, roligt. Alltså. Eller om vi gör något annat roligt. Tumma upp den här videon ifall ni vill att jag och Daniel ska göra fler videos ihop. Om ni inte tummar upp den här videon, då... kommer jag att lägga mig och sova. Va? Då går Daniel och lägger sig, helt enkelt. Mm, det vill ni inte. Nej, det vill vi inte för att du snarkar som fan. Mm-mm. Du får ingen annan sova ostört, helt enkelt. Vi måste ju ha hejdå-sangen. Hejdå. Vi ses. Adjö. Farväl. Godnatt. Hejdå.